Senaryo yapma. Ya bile burası yat Ayko'a. Norak'a Ayko Örebro vloggen kommer ut. På måndag eller tisdag. Sen på onsdag. För jag har ont om tid men nu går vloggen är ute nu. Göteborg-trailern kommer komma in i själva vloggen. Precis som det hände med. Ni vet. Innan den där Helsingborg-trailern. Den kommer in i vloggen. Så kommer det bli med Göteborg också. Fast det jag ville säga var att två saker till också. På onsdag till tisdag till fredag kommer det komma två videor. En i AIK Göteborg och en får ni veta sen när den kommer ut.